Jag kommer till smygarna här på baksidan av huset. Så att dra mig runt. Kolla med vinkelhake och vattpass. Stoda upp dem. Nu försöker jag få i bruk springa med mina fönster och brädan då. Men det gäller att få rätt teknik. Det är lite grann som svenska staten ibland när man står och kastar. Det är som ett slukhål. Det bara rasar ner. Jag vet inte vad det tar vägen bruket, men jag hamnar inte där jag ska. Men övning i färdighet. Just på ovansidan här så är det inte lätt. Jag kan lite grann som hälften på marken. Det är snarare 90% på marken. Det som är lite klurigt som det går. Det är en sån här dag som man kan lämna kostymen hemma. Inte vill ha en kamouflagekostym, vill säga. Det är med fördel om man blandar bruken lite hårdare när man putsar en väg. Går lite lättare på fast. För att vara säker att jag verkligen fått in det i porerna här under, så kommer jag faktiskt ta och få med gummihandskar och trycka och gnugga lite grann. Så det åker in alla porer och sen kan jag kasta det sista och dra. För då vet jag att det biter fast så det inte blir en luftficka här emellan. Det vore inte bra. Vi avslutar sen med en skanits och dra så här då, hela vägen runt. Sen flyttar jag givetvis ut de här ramarna
bestämmer en bredd på fönsterfodret. Men det gör jag dagen efter. När jag har hårdnat. Då kan jag kasta och gnugga mot den här kanten. Forma spetsen på fodret. Men det är ett riktigt lortgöra. Men det måste göras.